Ja. Varför sitter atomer ihop? Alltså kemisk bindning. Vi har pratat om metallbindning. Vi har pratat om jonbindning. Metallbindning var ju att alla atomerna la ifrån sig sina valenselektroner i en elektrongröt. Och sen så ligger atomerna då som slags positivt laddade joner i denna elektrongröt. Jonbindning var ju att man har givit ifrån sig en elektron och någon har tagit upp en elektron och då har man fått positivt och negativt laddade joner som hålls ihop av starka elektriska krafter. Men nu ska vi prata om elektronparbindning eller kovalent bindning. Det vill säga det som håller ihop sakerna i en molekyl. För vi har ju tidigare pratat om vattenmolekyler eller ammoniakmolekyl eller koldioxidmolekyl. Alltså vad är det för krafter som håller samman bindningarna där? Jag har också pratat om att när vi har nämnt väte, tror jag, så har vi sagt att väte, vätgas, sitter alltid ihop två och två. Och de här halogenerna, klor, Cl2. Tittade på den YouTube-filmen där natrium reagerar med klor, så sa vi att klor sitter ihop två och två, men vi har inte sagt varför. Och fluor sitter också ihop två och två. Det är också en gulgrön, hemsk, giftig gas. Om den finns i sån här atom, alltså fluormolekyler. Och de andra halogenerna, brom sitter ihop två och två och jod sitter ihop två och två. Och det kan vi få en förklaring på. Varför sitter alltid de här ihop två och två? För att sen gå in och titta på de här. Hur de sitter ihop. Vi börjar med att om vi tänker att vi har två stycken väteatomer som är skilda. Och här har vi då en bild på elektronmolnen. Så som man tänker sig att elektronmolnen är när vi alltså inte ritar Bohrs atommodell. Om du har två stycken väteatomer så och de alltså om du har fått dem fria och de kommer nära varandra så kommer de till att slå sig samman så att elektronmolnen ser ut någonting så här. Nu är det jag som har suttit i Photoshop och försökt rita för jag vill inte, jag hittade ingen bild som var fri som jag själv kan lägga ut. Så att det, men alltså om ni kommer ihåg att den här bilden här ska ju visa var sannolikheten att jag kan hitta elektronen är och då ser du att elektronen är ju främst här inne va? Och lite det är mindre sällan den, det är mer sällan den är här ute. Nu när man har slått ihop dem så här så kommer elektronmolnen till att ligga mycket här, mitt emellan de här två atomerna. Jaha, så där ligger elektronerna. Man kan, förresten nu ska vi vara korrekta här. Också att prata lite om energi. Man ska göra det hela tiden tills vi sen kommer in i kapitlet som handlar om energiomvandlingar. Om du har två stycken väteatomer som är fria på det här viset, när de träffar varandra och slår sig ihop på detta sättet så kommer de till att avge energi. De kommer till att få ett lägre energitillstånd när de blir en väte. Molekyl. Alltså om du har två stycken väteatomer så som kommer ut och så slår de sig samman, då kommer de till att bilda en vätemolekyl och då har man mindre energi. Då är man mer stabil. Man har gjort av med den här överskotts. Man kan rita det så här. Som vi gjorde när vi ritade hur vi bildar joner. Vi ritar valenselektronen. Väte har bara en valenselektron. Så de här två möts. De slår sig ihop. Och då ritar man, nu kommer de här elektronerna till att ligga mitt emellan de här. När vi pratade om att atomer som bildar joner så gör man ju det för att man vill få åtta valenselektroner, man vill likna en ädelgas.
Väte har ju bara elektroner i det innersta skalet, i K-skalet. Där kan man bara ha två elektroner. Den ädelgas som finns där, det är ju helium. Den har ju bara två elektroner. Och då säger vete så här. Det är det som är det liksom konstiga med en elektronparbindning. Nu kan den vätatomen säga så här. Ja, men kolla, jag har två elektroner. För jag får låna den elektronen från den vätet. Och den vätet där kan säga, kolla, jag har också två elektroner. Men om nu bägge de här två ska säga att ja, men jag har två elektroner, ja, då måste vi vara in till varandra. Så nu är de bundna till varandra. Och det är det som är en elektronparbindning. För då låtsas man att man har ädelgasstruktur. Visst är det konstigt, men så är det. Det är ungefär som om man bodde på ett ställe och man säger ja, men man måste ha två bilar, annars är man helt ute. Ja, men då kommer man överens om grannen att vi sätter bägge våra bilar mitt emellan våra hus. Så säger vi att jag säger att ja, men det är mina bilar. Så säger den andra, ja, men det är mina bilar. Mm. Det är en elektronparbindning. Tycker du det låter konstigt så? Så egentligen så kan man ju ta det mycket mer avancerat och säga att när elektronerna ligger på detta sättet så har elektronerna en lägre energinivå. Alltså vill de vara ihop. Men det är så här. Och så skriver man H2. Sitter ihop på 2 och 2. Man delar på ett elektronpar. Klor har vi träffat på många gånger nu. Grupp 7. 7 stycken valenselektroner. Eller hur? Jag ska trycka på den här saken också nu när vi har kommit in här. Den har 7 valenselektroner. Och elektroner gillar att vara i par. Där är ett par. Där är ett par. Där är ett par. Där är en som inte är parat. Det är en... Så där vill man inte ha det. Så där vill man inte ha det. Ni kommer ihåg när vi pratade joner, då fick den ju en elektron från natrium. Och så blev den nöjd där, va? Men om vi nu har två kloratomer som är så här. Och de möts. Ja, vad gör de då? Jo, då sätter de sig in till varandra. Den kloratomen där. Den kloratomen där. Och så säger de, kolla, I've got 8 valence electrons. Och den andra säger, look, I have also 8 valence electroner. Men för att vi ska kunna göra det, ja, då måste vi hela tiden ligga in till varandra. Och då har vi bildat en elektronparbindning. På samma sätt skulle jag kunna rita upp fluor. Den har också 7 valenselektroner. Så du bara skriva F där och F där. Brom, 7 valenselektroner. Jod, precis samma. Ett elektronpar. Så en elektronparbindning är att två stycken atomer säger att jag har en elektron här. Du kan få, om jag lägger den i mitten och du lägger din elektron i mitten, så får jag låtsas att jag har de bägge. Så får du låtsas att du har de bägge. Då har vi ett elektronpar. Bindning. Den heter också kovalent bindning. Och det är den som finns i alla molekyler. Vattenmolekyler. Hela jag består av mängder med proteinmolekyler. Fettmolekyler. Lite kolhydratmolekyler, inte mycket. En del DNA-molekyler. Alla de molekylerna är elektronparbindningar som binder ihop atomerna. Ja, ska vi nu vara korrekta. Skulle du ha två kloratomer som är så här och de får träffas, så kommer de till att avge energi. Ja. Det var sådär jag skrivit det.
Det finns ett annat sätt. Istället för att rita sådana här prickar så finns det en konvention som säger att istället för att rita prickar så kan man rita, istället för ett elektronpar så ritar man ett streck. Alltså istället för ett elektronpar så ritar man ett streck. Så det betyder att elektronpar, ett elektronpar, ett elektronpar. Där har vi inget par, där har vi bara en elektron. Så då ritar man med en prick där. Likadant där, va? Mm. Och nu! Nu fick vi ett elektronpar här ju. Så då ritar man ett streck där istället. Elektronpar, ser du? Så. Man ska ju ha fyra... Man ska ha åtta valenselektroner. Det vill säga fyra elektronpar. Ett, två, tre, fyra. Och sen får den räkna. Ett, två, tre, fyra. Sen när ni fortsättningsvis, när ni kommer längre i kemin, speciellt om man börjar rita molekyler som av kolatomer, det som heter organisk kemi, när man börjar rita en massa alkoholer och karboxylsyror, och sen när man börjar rita kolhydrater och så vidare, så ritar man hur atomerna sitter ihop, och då brukar man bara rita det strecket där, va? De andra strecken, det fattar man. Ja, men då, där sitter valenselektroner där. Så det är det där strecket som visar att den håller ihop med det. Mm. Och sen skriver man så här, Cl2. En klormolekyl. Det var ju bara att just de där bildar tvåatomiga molekyler, halogenerna. Ädelgaserna bildar inga molekyler, de är alltid en och en. Mm. Och sen har vi ju alla de där som var metaller, va? Alla de här var metaller. Så. Sen har vi ju några här. Sen har vi väte där, bildar också sådana. Sen har vi ju några här som är icke-metaller, va? Kol, kväve, syre. Vad är det djur och växter och allt levande är byggt av? Mm. Väte, kol, syre, kväve. Det är mest. Och sen finns det lite annat. Mm. Här hade vi massa metaller. Ja. Kovalenta bindningar har en bestämd längd och en bestämd riktning. Så ibland när man kommer upp en bit i kemin så pratar man om bindningslängden. Här har vi två atomer. Det är atomkärnan. Och sen här har jag ritat valenselektroderna. Och så sitter där en elektronparbindning som binder de här ihop. Och när man pratar om atomer så pratar man ibland om hur långt ifrån varandra ligger de. Vad finns det för bindningslängd? Och då pratar man om den längden däremellan. Alltså mellan atomkärnorna här. En kovalent bindning har också en bestämd riktning. Och det kommer vi till sen, varför vattenmolekylen har en speciell vinkel här. Varför den ser ut så. Och det har ju inte när vi pratade om jonbindningar. Joner var ju positivt laddade och negativt laddade. Och en positiv laddning, den drar ju negativa laddningar åt alla håll. Det finns ju ingen speciell riktning på den. Utan den drar ju upp från alla håll. Men molekyler, där har en bindning en speciell riktning. Ni ser här vattenmolekylen, koldioxiden till exempel, den är helt rak.
Och det där, tänker ni, har det någon betydelse? Jättestor betydelse. Hade vattenmolekylen varit helt rak? Så. Det hade vi inte funnits. Det är det här som är hemligheten med vatten. Hade vattnet varit sånt, hade ingen inte funnits något liv på jorden. Nej, jo kanske vi hade haft ammoniakliv eller något sånt istället. Ja. Om vi bara skulle presentera de här. För nu har jag ju sagt att när vi har rent fluor, rent klor, rent brom, rent jod, då sitter de ihop två och två med en elektronpåbindning. Vi har sagt när vi har rena metaller, alltså i sin grundämnesform, så sitter de ihop med metallbindning. Väte har vi sagt, de sitter ihop två och två. Det vore lite schysst kanske om vi kunde presentera några av de andra icke-metallerna. Hur sitter atomerna ihop i rent svavel, fosfor och kol? Svavel. Vi har svavel här. Grupp 16. Hur många valenselektroner finns det i? Hos svavel. Grupp 16. 6 valenselektroner. Och då kan man rita dem så här då, va? Ett elektronpar där. Ett elektronpar där. Och sen en där och en där. Det har jag inte heller gått igenom det. Alltså att om man, nej. Först placerar man ut elektronerna en där. Sen börjar man para ihop dem. Så här blir ett elektronpar där och ett elektronpar där. Det är 6 valenselektroner. Och rent svavel. Så på något sätt måste de ju sitta ihop. Annars hade det ju varit gaser. Om det hade flyttat, då hade ju svavel, varje svavelatom. Vattengas i rumstemperatur. Jo, den kan bilda 2 elektronparbindningar. För den som är ensam där kan ju bilda en bindning. Och den som är ensam där kan bilda en bindning. Jag ser nog att jag skulle egentligen ha ritat dem lite annorlunda. Jag skulle nog vilja flytta den dit. Och sen ha en prick där och en prick där. Så. Ifall någon ser det här och tycker det här var en jävla som kan lite sånt här, som skulle nog vilja flytta det elektronparet dit. Och en ensam elektron där och en där. Nu hinner jag inte ändra det. Jo, den kan bilda 2 elektronparbindningar. Den kan binda till 2 olika atomer. Det är inte som när vi hade klor. Den kunde ju bara binda med en. Den här kan binda med 2. Hur sitter svavelatomerna ihop? Ja, det vanligaste sättet det är, alltså de kan bilda så här, så man binder ihop flera stycken så att den säger att nu har jag 8 valenselektroner. Och sen skulle den kunna också säga att jag har 8 valenselektroner om den också hade varit bunden där. Det vanligaste sättet för svavel att binda ihop sig, det är så här att man binder ihop sig. Ser ni hur många är där? 1, 2, 3, 4, 7, 8 stycken. Så den sitter ihop så, S8. Nu vet jag att många skulle då tycka, för ni kommer till att träffa på det sen när vi skriver reaktionsformler, så skriver man inte S8 när man ska, om ni kommer ihåg att jag har skrivit reaktionsformen. När järn reagerar med svavel så skriver jag inte S8. Men man alltid måste skriva Cl2. Så kan man strunta i att skriva S8. Och varför det är så, det kan jag inte förklara förrän vi har kommit in när man börjar räkna
man göra lite kemiska beräkningar. Och speciellt när man ska göra kemiska beräkningar kring gaser. Då måste man skriva att Cl sitter ihop 2-2. Annars så blir det fel. Annars kan vi aldrig räkna ut volymer på gaser och sånt. Men däremot så behöver man inte bry sig om att skriva S8 här. Fosfor är i grupp 15. Den har 5 valenselektroner. Här sitter ett färdigt elektronpar. Den är nöjd, det är elektronparet. Här sitter en elektron. Där sitter en elektron och där sitter en elektron som gärna vill para ihop sig. Om vi nu har ren fosfor, kan fosforatomerna sätta ihop sig så att vi får elektronparbindningar här? Kan den det? Den har hur många elektronparbindningar? Ja, den kan bilda 3 elektronparbindningar. Och det kan de faktiskt göra. Fosfor kan sitta ihop på lite olika sätt. Men de kan faktiskt sätta ihop sig så här. P4. Titta på den. Varje atom här har en elektronparbindning. 2, 3. Och det har den också. Så den sitter ihop så. Som en liten tetraeder. Det är ett sätt för fosfor att sitta ihop. Det sista var ju kol. Kol är i grupp 4, 14, har 4 valenselektroner. Den har grupp 4, nej, ja, grupp 14 heter den egentligen. Hur många valenselektroner har man? Man har 4 valenselektroner. Och det betyder att den kan bilda 4 stycken bindningar. Nu sitter elektronerna så här. Den vill gärna binda ihop sig med någon. Den vill binda ihop sig med någon. Den och den. Så de 4. Då kan man rita dem som 4 sådana streck. Bara det sitter en annan atom här. Sen. Så en kolatom bildar 4 kovalenta bindningar. Och hur sitter det ihop då? Ni ser när man ritar dem så här så ser den ju tvådimensionell ut. Men en kolatom är ju tredimensionell. Och den har bindningar som pekar åt alla håll. Alltså på det här hållet. Upp där, ner, ner. Så va? Kan man tänka sig att en kolatom skulle kunna binda här och så binder var och en 4 stycken kolatomer i en jättelik struktur så. Hur sitter de ihop? Kan de sitta ihop så här? Här gör de det. Ser du den kolatomen? Den binder 4 andra och sen så gör den det i ett jättelikt tredimensionellt nätverk. Om kolatomerna sitter ihop så, vilket de gör ibland, då har du ett ämne som ser ut så där, som heter diamant. Det är rent kol. Där kolatomerna sitter ihop i ett sånt här tredimensionellt nätverk. Där varje kolatom binder 4 andra kolatomer. Men det är ju inte den vanliga formen av kol. För att du ska få kolatomerna att sätta sig där så krävs ett väldigt, väldigt, väldigt högt tryck. Oftast långt ner i jordens inre så ska det ha fått en väldigt högt tryck. Och då har det bildats diamanter. Det finns ett annat, mycket vanligare sätt för kol att sitta ihop. Men som då blir lite kluddigare. Och det heter grafit. Var träffar du på det? Ja, det finns till exempel i dina blyertspennor. Det är grafit. Det är rent kol. Det är kolatomer. Om du tittar här så ser du att varje kolatom här, alltså de sitter i sån här skivor.
tänk dig, detta är skivor. En sån skiva med ett lager kolatomer, där har varje kolatom har tre bindningar, ser ni det? Den har tre stycken, där i en sån här sitter den. Sen har den tre stycken kovalenta bindningar. Så den binder egentligen tre andra kolatomer. Och då blir det sån här sexhörningar. Men den skulle ju ha, den har ju ett fjärde elektron. En fjärde elektron, om den inte har hittat någon bindning. Ja, den fjärde elektronen, den flyter runt här lite delokaliserat. Kommer ihåg, i metallbindningar så flöt ju en del elektroner runt. Så den flyter runt lite delokaliserat här. Och sen hålls de här skikten till varandra med hjälp av andra bindningar. Så att när du ritar med en blyertspenna så är det att sådana skikt liksom lossnar från varandra. Så det är ett annat sätt. Ett vanligare sätt för kolatomer att sitta ihop. Men så tänker du så här, men kol, är inte det det som bildas när det bildas sot? Och när jag eldar träkol, då har man ju tagit trä och så har man låtit det göra. Är det grafit då? Det är inte diamant. Ja, det är inte riktigt grafit då, för att det här krävs liksom att kolet ska få bilda sina bindningar under lite ordnade former. Om du tar och håller ett glas ovanför ett stearinljus och det bildas sot, så är det kol, det är grundämnet kol. Men då sitter det mer i form av lite oregelbundet. På det här sättet hittar jag någon bild som hade ritat. Och det kallar man, det här är sot. Det där kallar man för amorft kol. Till exempel sot. Då sitter de inte så riktigt snyggt. De har liksom inte kunnat ordna in sig i någon sån här riktigt snygg struktur. Så, det är väl lagom att jag slutar denna filmen nu. Innan jag går sen igenom i nästa film. Vad som händer när vi har kovalenta bindningar där vi har två olika slags atomer.